Och Färingsö är en detaljhandelsdrivande förening som bildades redan 1884. Faktiskt 15 år innan Kooperativa förbundet bildades. Så att vi är bland de absolut äldsta i Sverige. Vi har 2 butiker och vi är ungefär 60 anställda. 4 000 medlemmar har vi och vi jobbar väldigt mycket med lokala samarbeten och lokala leverantörer. Och, vilket vi är väldigt stolta över. De största vinsterna med att installera softwaren för oss, det har varit att vi har sparat väldigt mycket tid. Vi har blivit effektivare, framförallt i vår schemaläggning. En annan stor sak som vi har insett i efterhand är att vi kan knyta systemet till vilken ekonomikonsult som vi vill. Tidigare så har vi inte haft den möjligheten, men nu har vi det. Vår digitaliseringsresa skulle jag vilja säga började väl 2013 när vi bestämde oss att lägga ut administration och bokföring på externt från att ha haft det i huset här. Och då började vi väl titta på att vi kände att vi behövde ett nytt lönesystem, ett modernare schemasystem som inte var papper och penna utan något som kändes flexibelt och lite för framtiden. De krav vi hade, det var väl att det skulle vara just flexibelt och lite modernt och kännas som att det var något för framtiden och framförallt kanske att det var beprövat av andra inom detaljhandeln. Att vi valde just SoftOne, det var nog för att det kändes som det var det systemet som var lite modernt och någonting att bygga på för framtiden. Det var flexibelt och smidigt och ja, anpassat för våra behov. När vi började med SoftOne så fick vi hjälp med att sätta upp själva systemet under ett par dagar inklusive utbildning och konvertera från gamla löneprogram och så vidare. Lägga in anställda och jag fick utbildning i hur vi la upp schema och hur systemet fungerade. Och sen dess har det egentligen bara rullat på. Vikten för oss av ett välfungerande arbetssätt och system, det är att man har ett system som bara rullar på som inte märks som en bra domare i fotboll. Det jag skulle vilja skicka med till andra butiker, det är väl egentligen på företag att om man tittar på bemanningssystemet så ska man nog fundera på lönesystemet också, för att i och med att man har attesterat tiderna i bemanningssystemet så är lönerna klara skickade till banken. Vår största skillnad är till exempel att vi börjar med stämpelklocka och det var ju något nytt för personalen. Och sen har vi schemaläggningen som är ett väldigt bra stöd. Och vi har ledighetsansökningar som personalen kan skicka in. Sen kan gå in och söka lediga pass. Sen har vi så att vi kan skicka veckoinformation och viktig information till personalen. Då når vi alla. Vårt nästa steg är att vi ska titta på behovs- och bemanningsoptimering. Som ger oss stöd när vi gör alla typer av scheman i butiken. Och det ser vi fram emot för att kanske bli lite mer effektivare.